Ja, Vi ska prata om vad som händer efter presidentvalet. för Det är ett låst läge. på många sätt. Donald Trump vägrar fortfarande att erkänna sig besegrad i det amerikanska presidentvalet. Och Rösträkningen fortsätter ännu i flera dagar framöver, och det är juridiska processer på gång. Och nu senast så kom det också att senast Republikanerna fick ytterligare en plats i senaten, så nu är det jämnt. Ann Linde, utrikesminister, välkommen hit. –Tack så mycket. Ja, det här är ju inget enkelt förhållande som Sverige nu ska försöka få till med USA. Statsministern gratulerade Joe Biden, som sig bör, med en ny president. Och Hur förhåller ni er nu? Ja, nu helt enkelt så väntar vi på att alla de processerna som är på gång ska fortsätta verka. Och det är ju ändå så att USA är en rättsstat så att jag hoppas ju att det ska gå som ett normalt övergång mellan ett byte med presidenter. Och Jag kan ju inte spekulera i hur de olika rättsprocesserna går men men jag litar ändå på att man kommer att klara ut det här i USAs domstolar. Men eh, Vad händer nu i dagsläget? Hur ser Sveriges förhållningssätt ut då till USA? För Saker kan ju inte bara stå still. Det är handelsförbindelser, det är allt möjligt. Ja, alltså, USA är väldigt viktigt för Sverige, särskilt när det gäller jag menar, vårt välstånd. Vi har USA som den största handelspartnern utanför EU. Och vi är en av de allra största direktinvesteringarna eh, som, som gör det. Och både jobb i Sverige och faktiskt också jobb i USA beror på det här nära samarbetet mellan företagen. Och det fortsätter ju. viss förändring med corona, men det är ju en annan sak. Sen har vi också ett djupt samarbete när det gäller säkerhetspolitik och försvarspolitik. Just nu har vi till exempel amerikanska militärer som är här och övar för att det ska men har det här läget? Och det fortsätter, det fortsätter utan, utan någon som helst ändring med, med coronarestriktioner. Men, men i sig så fortsätter det rakt ut. Mm. Sen är det ju så här att oavsett vem som är president så måste vi ha en riktigt bra förhållande. Och Vi har ju haft ett ska vi säga, konstruktivt förhållande också under Trump-administrationen. Men naturligtvis så kommer det i många olika frågor att bli lättare med biden Kamala Harris-president och vicepresident. Vilka de, ty frågor? de tycker så mycket som vi. Miljö och klimat. De kommer omedelbart att gå in i Parisavtalet igen, som Trump har lämnat. Eh, när det gäller det som man kallar multilateralism, det betyder att många länder arbetar tillsammans där har ju Trump lämnat många organisationer. Han vill att Amerika ska vara för sig själv America first, eh, isolera Amerika. och Han har sett det inte som något som som är fördelaktigt utan något som är negativt att samarbeta med andra. Där har ju Biden en helt annan syn. Det kommer direkt att påverka oss, och också sånt som handlar om jämställdhet och kvinnor. där där Biden till exempel omedelbart kommer att ta bort den lag som Trump har. Att man inte får ge stöd till organisationer som ger rådgivning om abort eller informerar om abort eller informerar abort preventivmedel. Och så vidare. Men du, den inhemska amerikanska handeln... Där har de ju likartad syn att man ska främja den amerikanska inhemska handeln. Ja, när det gäller handelsfrågorna så kommer det inte bli enkelt. Förr var det alltid så att Demokraterna var mer protektionistiska och Republikanerna mm. inte. var det. Men skillnaden är att eh, eh, Biden vill att man ska lösa såna här konflikter gemensamt inom till exempel Världshandelsorganisationen. Trump har ju sett till så att den... Eh, den tvistelösning som finns inom Världshandelsorganisationen inte fungerar För Man har lagt in veto mot domare. Så att Det handlar om hur hanterar du hanterar såna här problem. Och Det tror jag också är positivt. Sen kommer vi naturligtvis... Eh, by American och så vidare. Det, det, det har ju Biden och demokraterna också. Mm. Det är ju ett äh, märkligt läge på många sätt. Nu så kom det senast här att Republikanerna tog ytterligare en plats i senaten. Det är eh, Vad händer då om det blir jämnt i besluten? Ja, enligt den amerikanska konstitutionen, om det är 50–50 finns ju 100 platser, då ju platser, är det vicepresidenten som kan fälla avgörandet. Om Biden blir president då är det Kamala Harris, den här första kvinnliga mm. vicepresidenten, som får fälla avgörandet. Så det är ganska spännande. Vad betyder det att hon fick den här posten? Alltså, man, kan inte, man kan inte nog säga hur mycket det betyder. Eh, hon är den första kvinnan, hon är den första svarta kvinnan första med indisk-asiatisk bakgrund. Eh, och dessutom, så jag menar, i sitt, i sitt eh, tal... Jag vet inte om du hörde det, men eh, när hon höll på natten då tog hon ju upp till eh, hbtq-frågor, mm. till och med transgender som är så kontroversiellt i USA. Det tog hon fram. så hon, hon liksom är en liksom eh, en väldigt eh, progressiv person, även om hon anses stå i mitten i Demokraterna. Och Vi leder nu i FN en koalition för ekonomisk jämställdhet tillsammans med fem andra länder. Och min förhoppning är ju att vi ska kunna knyta henne till det här jobbet och att hon ska bli liksom, eh, framåt. För USA har ju inte eh, varit eh, pådrivande i det Nej. jobbet. Eh. Vi ska prata bara om det läget som råder i Sverige. Det är ju en oroväckande smittspridning som pågår nu. Eh, statsministern har eh, gått in i karantän eftersom varit det har varit personer i hans närhet som har varit smittade. Eh, hur, vad händer om statsministern Stefan Löfven får corona? Vem blir den som styr landet temporärt? Ja, det finns en lagstiftning om hur det ska gå till. Och huvudsakligen är det så att den minister som har varit minister i flest antal år går in och leda regeringens arbete i statsministerns frånvaro och om det är två ministrar som har lika många år som minister då är det den som är äldst i ålder. Och vem är det just nu? Vem jag är det tror som har varit att det är Morgan Johansson. Han ledde förra regeringssamarbetet när statsministern satt i karantän. Och om det är så att statsministern väljer någon annan då är det fritt att göra det? för honom? Ja, man, kan, man kan utse en formell ställföreträdande. Mm. Du, vad har ni annars för restriktioner? Ja, I morgon kommer vi att sitta i en jättestor lokal på regeringssamarbete så att vi sitter väldigt långt ifrån varandra. Och sen har vi inte samma fika-möjligheter som vi har haft tidigare. Och vi har spritar. Så det, det är liksom håll avstånd, sprita händerna. Gå ja, absolut inte dit om du är sjuk. Så Vi försöker verkligen leva upp till de råd som alla måste hålla nu. Men inte, ni jobbar inte hemifrån, utan du är till för, exempel på plats. Det är lite olika med, mm. med olika ministrar. Mm. Hur orolig är, är du i regeringen för det här? Det går ju som en lavin nu. Ja, det, är ju, det finns ju anledning att vara orolig. Vi är ju mitt inne i en stor smittspridning och det gäller ju att vi liksom håller nu alla de råden som har, som har kommit. Helt enkelt fortsätter det som Sverige var så duktigt på i våras att följa de rekommendationer som Folkhälsomyndigheten gör. Det man kan vara lite orolig för det är ju att äh, människor blir... Man tröttnar på det, man kanske släpper lite på det. Man går ut på en AW, man liksom är inte hemma om man känner sig... Äh, några små symptom. Och det får vi inte lov att göra, för vi är inne i en äh, farlig... Du, just när, när det gäller det här, är du som utrikesminister i kontakt med dina kollegor i Europa för just, i just den här frågan? Uh, inte, den påverkar ju uh, he ja, hela livet. Ja, det påverkar livet. oss hela tiden. Uh, det är inte specifikt uh, så. Vi, vi har pratat om gemensamma insatser när det gäller corona, men det ligger framförallt på stats och regeringscheferna och naturligtvis på socialministrarna. Mm. Men vi har ju till exempel, efter vårt förra möte så var det två av mina kollegor. En fick åka in på intensiven, den belgiska utrikesministern och den österrikiska eh, testade positivt. Så när jag kom hem satte jag mig själv i karantän Uh, och sen nu nästa möte, nästa vecka, nu har vi det i video igen precis som vi hade under den mm. värsta perioden i våras. Mm. När det gäller vaccin och fördelningen av vaccin är det en fråga som ska lösas i, inom EU? Uh, EU tittar ju på det här, och Sverige har ju då rätt. Uh, alltså vi har ju då skrivit upp oss, så vi har möjlighet. Men det är framförallt vaccinsamordnaren och socialministern som är inne i alla de frågorna. Det är ju ingenting som vi som utrikesministrar håller på men med. Men det är ändå en fråga som ska lösas solidariskt? Det är en fråga där vi samarbetar gemensamt. Mm. Och Här har också vår statsminister engagerat sig för att man ska ha en rättvis fördelning av vaccin också till fattiga länder, mm. så att det inte blir så att bara de som är rikaste länderna kan få vaccin utan att man får en, en rättvis fördelning. Ditt jobb måste ju nu innebära att... för En utrikesminister brukar resa väldigt mycket mm. för att de här personliga mötena är ofta betydelsefulla. Och nu är det inställt väldigt mycket. Alltså de senaste tio dagarna har jag ställt in tre resor. Jag skulle mm. ha varit i... i Armenien och Azerbajdzjan idag och igår. Men vi har ju väldigt mycket videomöten. Hur funkar det, tycker du, när man inte har träffats det, tidigare? Det funkar bra och dåligt. Mm. Alltså Det som är bra det är att när man har små möten där man till exempel har träffat varandra tidigare och känner varandra och ska diskutera en fråga, då går det bra att ha liksom videomöten. Vi hade till exempel varje vecka med de nordiska Eh, ministrarna, och det är väldigt mycket lättare att få till videosamtal med kollegor jämfört med tidigare. Mm. Eh, när man har de här större mötena då märker man hur mycket som inte sker direkt vid sammanträdesbordet. Utan att Man går ut till exempel vid dörren och säger kan du kan kan komma på, på det här mötet som, som vi ska ha där? för det är jätteviktigt att vi tar upp feministisk utrikespolitik. Eller, när Estonia kom, så då snabbt, den här nya filmen då snabbt kunde vi tre utrikesministrar säga så här – okej, okay, hur gör ni i era länder? på på liksom informellt sätt allt, fysiskt då, allt, när ni var på plats. Allt det där försvinner ju. Ja. Allt det där försvinner. Ja, man måste hitta nya mm. vägar. Och du kan inte liksom du ser inte på samma sätt på på kroppsspråk eller så där om någon typ man har, man lägger fram ett förslag och så ser man kanske att några liksom ja men det där var kanske istället kanske Tyskarna de ska jag prata med mig. Mm. eller om man ser att någon liksom lite himla med ögonen. Så så, den måste jag prata med, så jag får honom på min sida eller henne på min sida. Allt sånt är ju borta mm. när man inte ses. Det här med Korridorsamtalen är ja. så otroligt ja. viktigt. Och, och jag skulle vilja säga kroppsspråket, kroppsspråket. faktiskt. och ögon ja. och mm. allting sånt. Där. Det, för, det försvinner ju mycket mm. när man sitter på videosamtal. Så att, det är inget naturligt tillstånd för en utrikesminister att inte få resa. Nej, vi hoppas på vaccin. Det är ju det, som är ja, precis, det enda man precis. kan hoppas på just nu. Och beteendeförändringar. Ja, beteendeförändringar. Tack så mycket, Ann Linde, själv. för att du kom hit. och dig frisk. Ja. Ja, Ta avstånd. Det gör vi här nu.